Nej men tjenare tjenare, det här är Kiro. Välkommen till mitt första podcastavsnitt. Jag är supertaggad att ha er här med mig. Min intention med den här podcasten är att hålla space, öppna upp liksom för intressanta konversationer om allt mellan himmel och jord. Framförallt om sånt som kan få oss att må bättre fysiskt, emotionellt, spirituellt på alla olika sätt. Och just nu är det ju såklart bara jag som pratar men jag kommer ha gäster i andra avsnitt. Och jag vill även att det här ska vara ett safe, tryggt ställe för er att öppna upp er om ni har några frågor eller kommentarer och sådär så jag kommer dela med mig av mina kontaktuppgifter mot slutet av det här avsnittet. Jag kallar det här avsnittet I mitt center. Och det är mer som ett överblickande avsnitt så att ni ska få en idé av vad den här podcasten kommer att handla om. Och när jag säger i mitt center, vad menar jag med det? Jo, allting har att göra med var vi lägger vår uppmärksamhet. Where your attention goes, energy flows. Så ofta går vi runt och har lite av vår uppmärksamhet i gårdagen, ibland har vi lite i framtiden och det kan vara även i nuet, men det är på en annan plats. Och då är man kanske inte riktigt i nuet heller, men att man liksom har sin uppmärksamhet utspridd överallt och i olika händelser, olika personer, olika platser istället för att bara ha den här och nu. Och när vi lägger allt vår fokus och vår uppmärksamhet här och nu på det vi gör och där vi är just nu så är det så kraftfullt och allt man gör blir så mycket bättre. Så det är en sak, när man är i sitt center så är man verkligen här och nu. Och under den här podcasten, de kommande avsnitten, så kommer jag dela med mig av fler och fler tips på hur man hittar sitt center. Uh, hur man går in i det. Men bara just nu kan jag säga att vi uh, testar. Andas djupt. Och lägg din uppmärksamhet på din inre kropp. Börja till exempel bara med händerna. Lägg all din uppmärksamhet på energin inne i händerna. Och jag vet inte om du kan känna det. Jag kommer inte ihåg hur mycket jag kände när jag började med detta, för det är lite som övning ger färdighet och det kommer mer och mer. Men just nu när jag lägger min uppmärksamhet där så känner jag ju verkligen livsenergi innan. Det är liksom som en... Alltså som om man hade myror i händerna nästan. Och när vi är här och nu i vårt center så börjar vi närma oss mer och mer vårt vår verkliga djupaste jag som är ren kärlek och total acceptans och perfekt oskuldsfullhet. Vi är oskyldiga, universala varelser och då behöver man inte projektera utåt all skuld man känner inom sig för det är det vi ofta går runt och gör. Vi projekterar det vi känner inom oss hos andra, skyller på andra för att vi egentligen bär skuld inom oss själva. Men skuld är egentligen en illusion från vårt programmerade sinne som vi har ärvt från föräldrar, morfar, föräldrar och våra förfäder och som vi också... Vi är också våra förfäder. Det är liksom våra tidigare liv. Så skuld är en illusion från egot som, som en kontrast till vårt verkliga jag. Så alltså när vi är i vårt center då dömer vi inte andra människor. För vi inser att dels att om vi dömer dem så kommer det tillbaka till oss trippelt och det skapar hål i vår ener energikropp. Alltså vi kommer bara bli tröttare och vi dömer egentligen oss själva. För dömer du någon annan så är det att du projekterar någonting du bär inom dig. Någonting som du inte har accepterat eller förlåtit hos dig själv. Även om det är djupt, djupt gömt och du tänker att du liksom inte har någonting med det att göra så är det därför vi dömer andra. För om du är helt vaken till din spirit och din själ så behöver du inte ens döma andra. Det som egot vill är att trycka ner andra för att känna sig bättre själv. Och det gör den tyvärr bara för stunden. Den känner, <laughs> känner sig bara bättre för stunden. Så när vi är vårt center, då dömer vi inte andra också för att vi inser att det inte, som sagt, finns någon skuld om det som den här personen gjorde eller sa. Eh, om personen hade varit 100% i kontakt med sitt hjärta och sin själ som är perfekt och gudomlig och bara ren kärlek så eh, hade personen inte gjort eller sagt sådär. Men den var inte det utan vi går runt, nästan alla, och är förlorade i våra programmerade sinne som liksom har varit som sagt i generationer och agera lite, Alltså vi sover nästan och är ja, som robotar. Jag drar ju det väldigt till sina extremer nu liksom. Men för att man ska förstå att ofta är det så som vi agerar och gör allt per automatik. Och därför kan man inte döma det. Och även om, samma om du behöver förlåta dig själv, för det är det här som riktig förlåtelse är. Det är liksom inte att Ja, eh, det du gjorde var jättedumt men eftersom att jag är så himla bra så förlåter jag dig. Man säger såklart inte de orden där i, i mitten att ja, jag är så bra men det är liksom inkluderat. Eftersom att jag är så himla bra så förlåter jag dig. Det du gjorde var jättedumt men jag förlåter dig. Det är för mig inte verklig förlåtelse utan verklig förlåtelse är det är att man tar bort hela konceptet skuld. För det tjänar ingenting till och det är en låg vibration om man inser att, ja, den personen hade inte gjort det om den hade varit i kontakt med sitt verkliga jag som är liksom, som sagt, det som vi är på riktigt, egentligen. Utan man förlorar det i programmet. Och samma sak med dig själv då. Att du hade inte gjort så, eller sagt så, om du hade varit 100% i kontakt med din verkliga själ som bara vill väl och som är ren kärlek. Så du behöver inte skuldbelägga dig själv utan släpp det konceptet helt. Det är för mig riktig förlåtelse. Och det kan vi komma till vårt center, i vårt center. Jag ser kanske ibland centret som, det här kom till mig häromdagen, som ditt base camp, liksom ditt basläger. Om du tänker att man ska upp och bestiga Mount Everest eller något berg så. Så är det ett ställe som, ja men du sticker därifrån, du har dina äventyr och gör olika, bestiger kanske lite olika berg. Och så kommer du alltid tillbaka till baslägret. Um, du kan se ditt center som det, att du kommer tillbaka hela tiden med din uppmärksamhet här och nu i dig själv, i ditt medvetande. Och därifrån då kan se allt med oskuldsfullhet och den här förlåtelsen, då, verklig förlåtelse och kärlek och acceptans. och så de här olika äventyren då, bestigningar man gör, man gör, det är när man förlorar sig i tankar och känslor. Man förlorar sig i ilskan och säger en massa saker som man sen ångrar. Och det är, liksom, det är som sagt, det tar ju nästan över den. Det är därför jag säger att det är inte ens, då är man inte ens där, utan det är ju nästan som någonting tar över en i den här ilskan och det är ju liksom egot, och programmerade sinne, som vill vinna och vara den taskigaste nästan. Man vill säga så taskiga grejer som möjligt så att man vinner kampen och då känner sig egot riktigt nöjd med sig själv. Sen efter så ångrar man ju det. Sen när man den här känslan har lagt sig så kommer man ju kanske tillbaka lite mer närmre sitt basläger och kan liksom närmare då sin verkliga själ som bara vill väl och att alla ska vara peace and love och att vi ska må bra tillsammans. Um, så... Vi är inte våra känslor och våra tankar, även om vi förlorar oss i det. Och om det här är det första gången du hör det så förstår jag att det kan bli um, förvirrande eller att man kanske inte förstår. Men vi är inte de tankarna och vi är inte vår personlighet. Vi är liksom inte vår kropp eller det de kallar oss, vårt namn, vårt land, det vi har gjort i vårt liv, det, det vi har studerat. Det är inte det vi är, utan vi är. Och that's it. Säger du någonting efter 'jag är' då tar du automatiskt bort allt annat. Vi är liksom oändliga möjligheter. Vi är allt och inget. Och en grej som kanske kan hjälpa om man inte riktigt förstår det här så kan du tänka att tankarna är som liksom bilar på en motorväg och du är det som observerar det som ser de här bilarna, du låter dem bara gå förbi och du är inte den, alltså varje, tank, varje bil är en tanke men du är ju inte bilen utan du står och kollar på det. Eller att du sitter i baksätet, tar liksom ett steg bak och bara observerar tankarna. Det är medvetandet som observerar tankarna, det är det medvetandet vi är. som vi nu är i det och tar bort där du sitter eller står eller går eller vad du nu gör just nu, ta bort allting som finns omkring dig, alla människor, alla saker, träd, väggar, vad det nu än är, bilar, vägar. Ta bort allt. Så tar du bort hela jorden. Ta bort hela världen. Månen, solen, himlen, alla andra planeter och stjärnor. Ta bort din kropp och med den ta bort hela historien och det som du trodde var du, din personlighet, det du pluggade, det du gjorde, dina relationer, allt. Och så är du bara i ett oändligt mörkt universum. Det är inte ens svart, för det finns inga färger. Men vad finns kvar? Är du med mig? Medvetandet. Som, det är oändligt. Det är alltid kvar där och observerar att det inte finns något. Annars, hur ska man veta att det inte finns något? Men det medvetandet är alltid där. Um, jag vet att det är väldigt vetenskapligt och sådär ofta i Sverige. Så i någon podcast ganska snart så kommer jag vilja dela med mig lite av vad som uh, hände med min farfar som var ögonläkare och väldigt vetenskaplig och så när han uh, gick bort och började öppna upp sig innan, innan han gick bort. Men, uh, eller gick bort. Bytte form. Desinkarnerade. Men... Uh, i alla fall, vi är inte våra tankar och känslor. Så då kan man observera dem istället för att förlora sig i dem. Och då ska man observera med total innocence, total oskuldsfullhet, total förlåtelse och acceptans. Man dömer inte det. Utan det är liksom, man har ögon som ett barn och bara 'Aha!'' 'Oj! Nu känner jag sådär igen' eller 'Aha, okej, nu tänkte jag så''. Och tankarna är inte våra utan de är liksom som i, vi är liksom radiosignaler och så är det massa tankar i vårt kollektiva medvetande, eller omedvetande snarare. Massa konstiga tankar ibland känner man skuld. skuld. Vi tror att ja, det är våra tankar, så nu känner man skuld att man har tänkt den här tanken då. Hur kan jag tänka en så mörk tanke? Det är vanligt. All, nästan alla tänker dem. Om. om inte alla, så kommer de grejer, Det är inte våra tankar, det är inte det vi är. Och det gör ont och det, man känner skuld för att det är så långt ifrån vår verk, vår, vårt verkliga jag. Vår kärleksfulla själ. Så, så när vi inte längre är förlorade helt med och tror att vi är programmet och tror att vi är tankarna och känslorna så då vaknar man upp spirituellt och då kan man börja observera och verkligen transformera. Och det, man behöver inte göra så mycket för att börja... Man behöver egentligen bara observera de här tankarna och känslorna då med oskuldsfullhet och kärlek och acceptans för att det ska transformeras till kärlek. och och man kommer märka vibrationen, alltså man mår så mycket bättre och man behöver inte ha alla de här konflikterna och man behöver inte trycka ner andra för att känna sig bättre för det programmet utan man vet att man är värd ändå. Man går in i sitt center där man vet att man är liksom helt fantastisk universal eh, varelse. Hur coolt är inte det? Vi tar det liksom som för givet. Oh, ja, jag råkade födas in här lite och nu har och man tror att man är ett misstag. Alltså djupt. Ibland så tror man att jag är fel. Det är en känsla vi har. Vi har skuldkänsla. Jag är fel. Och du kanske säger, du kanske tänker nu och säger nej, jag tror inte att jag är fel. Men det är också ett av programmets största och första försvar. För programmet vill inte att du ska se det. För då försvinner det. Och tyvärr. Alltså om du inte... Om du... Även om du känner att du mår ganska bra, allting går ganska bra, jag har jobb, jag har förhållande, jag mår ganska bra. Men om det är någonting som gör att du inte känner att du riktigt kan njuta 100% av nuet, ja, då är det programmet som styr. Och om du lider jättemycket och är deprimerad och har det tufft och är arg eller besviken eller ledsen och trött på livet, ja, då är det också programmet såklart. Men även minsta lilla obekvämlighet, då är det programmet som styr. Och Hur befriar man sig från det? Jo, genom att observera det. Mycket mer än så behöver man inte göra det. Observera det med acceptans. Så Det vi gör när vi är i vårt center, det är att vi tar ansvar för det vi känner. Vi är inte offer. Vi kan inte skylla på världen eller de andra eller någonting utifrån. Utan vi är själva ansvariga för hur vi mår. Vi kan heller inte bero på någon annan eller att saker och ting ska bli så som vi vill att det ska bli, så som programmet vill egentligen kontrollera allt. För det har vi nog märkt allihopa de senaste två åren att det blir inte riktigt allt som man tänkt sig och universum har sin egen plan. Gud, eller vad du vill kalla det, har sin egen plan och det är bättre att bara acceptera och flowa med det. Och egentligen så tror jag verkligen att allting händer av en anledning och det händer precis så som vår själ har valt. Alla personer i ditt liv, allting som händer är någonting som din själ har valt innan man kan ge och att man väljer det tillsammans med sina spirit guides som hjälper och guidar Allting som händer är en perfekt opportunity, en perfekt chans att få, att välja igen och att vakna upp. Och ofta så väljer vi ju att, alltså ofta så är vi inte medvetna utan vi gör igen, faller i samma, eller agerar på samma sätt som vi har gjort i tusentals liv och år, eller hela det här livet, beroende på vad du tror på. Men då fortsätter ju bara lidandet. Mår du inte helt bra och känner obekvämlighet, då, ja, men då är det för att man fortsätter då. För man kan må så himla bra, jag lovar. Sen jag började jobba mycket med mig själv och Ja, rent emotionellt och spirituellt och sådär så, så mår jag också bättre fysiskt och det är som en en annan, helt annan vibration. Och man känner sig väldigt guidad utav universum. Jag har mycket bättre intuition nu. Något jag trodde att jag liksom inte kunde trolla fram literally, bokstavligt talat. Men Så det vi gör när vi är i vårt center, är att vi andas. Lägger vår uppmärksamhet på våra händer, vår kropp. Här och nu. Och oavsett vad det kommer för känsla, för de kan komma som vågor, eller så känner man ingenting. Det är också okej, okay, då accepterar vi det. Oavsett vad det kommer så accepterar vi det. Och du kan se lite på dina känslor som ditt inre barn. Och det vi oftast gör när våra känslor kommer upp till ytan, eh, när vårt barn, det ser det som ett barn som kommer fram till dig och söker uppmärksamhet och kärlek från sin förälder, vilket är du då. Det vi ofta gör är att skrika nej, ut härifrån! Jag vill inte ha med dig att göra! Håll käften! Tänk att skrika det till ett barn, men nu är det alltså till dina känslor som du inte vill känna. Du vill inte veta av dem. Så du distraherar dig med telefon, Netflix, vad som helst. Världen är full av distraktioner. Det är väldigt lukrativt och det är det de flesta business tjänar pengar på. Liksom. Företag så med. Ja, genom att distrahera dig. Det är det som erbjuds. Och vi faller ofta för det. Och tyvärr kommer inte känslan försvinna. Utan den kommer ligga kvar och bara gå in djupare i ditt undermedvetna och komma upp igen till ytan i en annan situation som är liknande. Eller så är den kanske väldigt annorlunda. Det kan vara med samma person involverade eller andra. Men det kommer komma upp igen. Fram tills att du accepterar det och omfamnar det med kärlek och acceptans så kommer det hända igen. Så det är det vi håller på att göra nu. Sitta i vårt center och låta känslorna passera. Eller om då känslan kommer upp och så inser du Oj, jag är inte i mitt center. Okej. Okay. Jag tar en stund och gör det. Och om man säger att man inte har tid, ja, det är ju bara en ursäkt från det programmerade hjärnan som som sagt inte vill att vi ska vakna upp, såklart. För det betyder att det tar slut. Det är ju egots död om du börjar observera det. Så det finns massa olika tricks, och typ, eh, tricks som ego tar. Det är väldigt eh, slukt, väldigt smart på så sätt att det kan ta bakvägen in också. Eh, köksingången och lura dig liksom. Eh, sen finns det spirituellt ego också. Och allt sånt här, allting som jag delar med mig och sånt, det har jag observerat i mig. Alltså egentligen, vi är alla en och jag har liksom bara kunnat observera att wow, vårt sinne är en Sjukt häftig grej men också sjuk grej är det kollektiva medvetandet och omedvetandet. Men när vi vet att det är inte det vi är utan vi kan bara observera det så kan man liksom ta ett steg bort från det. Och man behöver inte då heller försvara sig för andra. Man behöver inte visa någonting. Man behöver inte alltid ha rätt. För vi är inte vår åsikt. Alla måste inte tycka som du. Alla måste inte tro dig. Du beror inte längre heller då på att andra ska tycka om dig eller tycka som du eller applådera eller säga åh vad duktig du är eller liksom ge dig uppmärksamhet. För du har själv gett uppmärksamhet till ditt inre barn, din, dina känslor som har kommit upp och accepterat dem och sagt du det är lugnt. Kramat om dem som om du vore ditt barn, för det är liksom som dina skapelser. De här känslorna. Kram om, det är lugnt, okej. Okay. För djupt inne så vet du såklart mer och mer ju mer du praktiserar och tränar. Men du vet att du är kärlek. Du är universum i en mikroversion och vi är allt och inget. Du är medvetandet bakom alltihopa. Så det är det vi gör när vi går in i vårt center, vårt basläger. Jag tror att min metafor med basläger spricker lite grann. För när du bestiger ett berg så är väl tanken inte att du ska alltid vara på baslägret. Att du ska faktiskt ta dig därifrån. Och det är som sagt det vi håller på att göra och vi försvinner och vi tappar bort oss. Men tanken är ju när det gäller vårt medvetande, att såklart alltid vara där. Och inte ens lämna det, utan alltid gå runt i ett meditativt stadie. Och då menar jag inte att du ska alltid gå runt och blunda. Det funkar ju inte såklart. Utan även när du är in action och gör saker eller pratar, så är du där med ditt medvetande. Så du förlorar inte hela ditt medvetande i din action eller det du säger, utan du kan du vet vem du är, du är det här medvetandet då som nu med, med, med praktik kommer bli en mysigare, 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 ställe att vara på och bara en, en känsla av lugn och ro och trygghet i dig själv. Och, och det här är ju ingenting man gör från en dag till en annan utan eh, som sagt vi kommer lämna vårt basecamp, vårt basläger och tappa bort oss igen i världen och i känslor, och i tankar. Och sen kommer vi tillbaka igen. Det viktigaste är att vara snäll mot dig själv. Var inte hård mot dig själv där då. Utan... Ja, var, ha tålamod. Det är liksom när du ser ett barn lära sig gå så kommer du inte döma dem eller säga äh, du duger inte. Du kommer aldrig lära dig gå. Du duger inte för det här liksom. Jag ger upp. Utan nej, man skrattar väl när den trillar. Och så försök på att igen liksom. Och så är vi. Vi är liksom egentligen barn hela i alla fall hela livstiden. Alltid när vi är inkarnerade så är vi som barn. Så det är bättre att bara se det med den, den oskuldsfullheten då. En annan grej man inser, inser, när man går in i sitt center, är att två sinnen kan inte attackera varandra. Absolut att i den fysiska världen har vi kroppar och en kropp kan attackera en annan och blir du attackerad så snälla försvara dig. Men inte om en annan person attackerar dig bara verbalt. Alltså om ett sinne, ett programmerat sinne försöker kontrollera ett annat, ett ego, förlåt försöker attackera, och om ett ego försöker attackera ditt ego. Om du känner att du behöver försvara dig där, då är det för att du tror på den attacken och du har gjort det verkligt. Annars kan inte en sån attack finnas. Tänk själv, alltså en, ett ego, ett sinne, någon annans person har ju inte... Om du tar bort kroppen och bara det de säger, det har ju inte det en arm, det sinnet. Det kan inte attackera dig. Ett sinne kan inte attackera ditt. Så det är ju bara om någonting inom dig tror på det de säger som den attacken blir verklig och du behöver försvara dig. Och Det är bara då om någon del av dig resonerar med det och egentligen är det egentligen som en attack mot dig själv då, det den andra säger, om du tror på det. Och då är det i vårt undermedvetna. Vi är ungefär 95% undermedvetna och det är det vi går in i när vi drömmer, när våra hjärnvågor går ner. Även i meditation kan man gå in i sitt undermedvetna. Och Det är lite det vi håller på att programmera om här. Så när jag snackar om vårt programmerade sinne och vi går runt och liksom sleepwalking, vi bara i ett så inte riktigt har fullt medvetande om vad vi gör. Så... Ja, det är alltså ett programmerat sinne. Och det vi gör nu med den här podcasten är att vi avprogrammerar. Vi installerar liksom ett nytt... Ett, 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 ett program som tar bort viruset, <går> helt enkelt. Så, och det gör man då genom att bli medveten, vad i sitt center observera acceptera, känna sig igenom känslan. På andra sidan av de här känslorna som är jobbiga att känna så är det kärlek. Men man måste känna igenom de här obekväma känslorna först. Det funkar inte att sopa dem under mattan och ställa sig på mattan och tänka att jag ska vara glad. Tro mig, jag var expert på att stänga av mig innan. För att inte känna det är jobbiga. Men tyvärr så stänger man ju också av sig för det fina i livet och glädje. Så... Det går inte att bara stänga av sig mot, mot de tråkiga känslorna och ilska och, och sorg och sådär. Utan antingen så känner man inget eller så känner man allt. Och jag lovar dig, även om jag, jag har precis gått igenom en väldigt tuff månad i mitt liv, och, men jag har ändå känt mig så levande och jag har varit, haft så mycket energi i kroppen och bara kanaliserat så mycket universal energi för att mina energicenter, mina chakran är öppna. Jag är öppen och känner allt. Um, så jag mår bra och även om det är jättejobbigt att känna vissa grejer och haft en fysisk smärta i mitt hjärta Så, uh, så är det så mycket bättre. Jag föredrar det verkligen 100% gentemot att vara avstängd som jag var innan och inte känna någonting. Och då är man inte deprimerad, du känner ingenting. Och mer eller mindre är ju de flesta lite avstängda. Uh, så det är också det vi jobbar på här, att känna. Och det enda sättet att lära känna Gud, och även om du inte tror på Gud. Att lära känna villkostlös, universal kärlek, det är genom en känsla. Det är det vi är här för. Det är därför folk tar droger. Det är för att känna. Oftast för man vill känna mer. Det är det som är nice. Gud kan man bara känna som ett, eh, som ett koncept. Annars är det bara ett ord om du inte känner någonting. Känner du ingenting så förlorar man, man förlorar eh, meningen med livet. Och, och i vårt center här och nu så känner vi, okej okay, jag känner ilska, okej okay, det är okej okay, jag accepterar det. Och då, då förändras det, det förvandlas. Det är som att man tar alla de här lägre vibrationerna och jobbiga känslorna och konflikter med andra personer och jobbiga relationer och för det in i sitt center och det är automatiskt, inte så på en gång men ganska så fort, eh, om du verkligen bara observerar och omfamnar det med total acceptans och inte motstrider och resisterar så, så konverteras det, det blir liksom förvandlas till acceptans och kärlek. Allt du behöver göra är att lysa med medvetandets ljus. Lysa med medvetandets ficklampa. Gå upp på vinden, gå in i ditt, alltså in i ditt undermedvetna och lysa runt. Se vad som finns där. Vad är det som gör att du kanske inte riktigt kan njuta av nuet 100%? Ja, men det finns lite grejer där i, i vrån som kanske gör det ont och som ja, de gör, de gör att inte total, du kan inte kan känna total lycka och glädje just nu i den här stunden. Liksom. Och eh, Jag vet inte om ni har hört om Eckhart Tolle som skriver Lev livet fullt ut. Jag tycker att han har fått ganska klyschig titel på svenska. Den heter The power of Now på engelska. Um, han har även skrivit A new earth. Um, och har mycket snack på Youtube. Eckhart Tolle. Han är en spirituell lärare och han säger bland annat om oss i nordiska länderna, han är själv från Tyskland så jag vet jag tror han inkluderade det, alltså inte Norden utan de norra länderna, att eller överhuvudtaget i länder där vi har det ganska bra och lagom så, liksom vi, då nöjer man sig med det. Så man behöver liksom inte söka efter något mer utan vi har det ganska bra. Men vi inser nog inte hur bra man kan må egentligen när man också jobbar lite på sig själv och kan eh, ja, acceptera vissa känslor, börja känna mer och förstå att det inte finns skuld och inte liksom hata och konflikter mot andra eller döma andra. För då dömer man som, sig, som sagt sig själv och man blir trött. så han säger det, att vi har det liksom ganska bra på ytlig nivå så att vi behöver inte ens söka något mer ofta, känner vi. Medans folk då, som har det väldigt tufft eller som liksom har verkligen nått botten, det är då de ofta börjar sin spirituella resa. Och det är inte som en snuttefilt för att eh, må bättre för att de har det så himla tufft så nu måste de tro på Gud eller någonting. Eller, eller för att de är på väg att dö så då måste de lita på någonting för att de klarar av det annars. Utan det är mer att man, man har nått botten och man börjar jobba på sig själv. Eh, man vågar, man har redan liksom accepterat alla olika typer av vibrationer och man börjar inse att det är inte är det vi är. Man är inte de vibrationerna, man är inte de jobbiga känslorna. Utan vi är medvetandet bakom det, som sagt. Eh, och, men jag bjuder in nu alla som lyssnar på det här att vara ärliga mot dig själva och vi är som sagt inte offer för världen. Man skyller ofta på systemet eller regeringen eller de andra eller den som gjorde det eller den som inte gjorde det eller andra vänner. Det är lätt, det är det den programmerade hjärnan vill göra. Det, det programmerade sinnet vill skylla på andra då för att inte ta skulden själv. Och vi behöver inte ta skulden själva heller. Det började jag göra när jag insåg att jag är ansvarig för hur jag känner och hur jag mår så slutade jag skylla på andra började jag skylla på mig själv istället och that's not the way to go Det är inte den vägen vi ska ta heller utan full ähm, full, fullt ansvar men också full oskuldsfullhet Att man tar ansvar men man liksom inser att okej okay, nu väljer jag igen, vi kan bara välja här och nu igen det är därför varje situation är perfekt för att välja igen och eh, på nytt. Vi föds, i varje stund föds vi på nytt. Utan historia, utan skuld och bara kan få välja igen. Och hur väljer vi att agera och prata nu och interagera med andra människor? Från det programmerade sinnet, från hat, från ilska, från besvikelse, från svartsjuka eller från kärlek och acceptans. Som barn, kan vi inte vara lekfulla som, som barn? Jag bjuder in till det nu. Att vi, ja, vi ser livet så. Bara wow, vad häftigt. Och, eller om det kommer upp något som kanske inte är så himla häftigt. Eh, så bara oj, nu tänkte jag sådär igen. <laughs> vad lustigt att man skrattar åt det. Jag har börjat skratta åt mitt ego istället. För såklart har, har man ju fortfarande ego. det är, det, det Man observerar det, så man förlorar sig inte i det utan man är liksom där man är vaken. Och, och, annars är det ju egot som styr. Så det kommer upp någonting och så tänk, tanken då, egot, det programmerade sinnet, tänker någonting och sen säger man då radiostyrd av det. Medan nu så... Och sen så ångrar man kanske det man har gjort då. Och man begår misstag. Vilket på en nivå då kanske inte... Det finns ingenting som är misstag för allting är perfekt att vi lär oss. Det var meningen att det skulle bli så. Vi var inte medvetna så att man, man kan inte kalla det för ett misstag egentligen. Utan Man kan inte kalla det för ett misstag när ett barn trillar och håller på att lära sig gå. Alltså det är ju inte, inte ett misstag utan man är omedveten och man är i en, lärning, en lärningsprocess. Men nu då så När det kommer upp någon tanke, så man kan vara helt crazy, så är jag där som medvetandet bakom och bara Okej. Okay. Yeah, ja Jag ser det <laughs> och skrattar åt det. Och Agerar inte på det. Eller säger inte de orden som jag hade tänkt säga. Innan jag bråkade med folk så vill jag bara säga så taskigt som möjligt och göra den annan... så ledsen som möjligt. Typ för att vinna argumentationen. Och sen ångrar man ju det. Så det... Ja. Jag vet att jag repeterar mig lite här nu, men det är också bra och jag kommer ändå försöka hålla det här avsnittet ganska kort. Men jag, vi behöver mycket repetition, vi människor. Och det är okej. Okay. Det är inget fel med det. Så låt oss bara här och nu, det är det enda vi har, här och nu, vad väljer vi? Vi väljer att göra det, vårt center, vårt basläge till ett mysigt ställe att vara på. Att eh, komma tillbaka till och observera ifrån. Och eh, um, At the end of the day, till synd och sist, eller vad man säger, så kommer, alltså så handlar allting om det. Hur mycket du är i ditt center och inte. Um, vi kan inte ändra the past, det förflutna. Vi kan inte gå runt och vara oroliga för framtiden. Det finns inte, de är bara tankar och koncept i hjärnan som du kan välja och bara ta hit som en tanke men det finns bara här och nu, det eviga nuet. Så just nu bestämmer vi att vi vill vara i vårt center. Och om vi förlorar oss så är, vi, så är det okej. Okay då firar vi istället för att trycka ner dig själv för att du har tappat dig ur ditt center igen och gång på gång på gång så fira det faktum att du har kommit tillbaka och lyckats observera det och att oj, nu agerade jag sådär igen men det är ju mitt programmerade sinne jag, jag förlorade baslägret, jag förlorade medvetandet men fira då att, för om du säger det, då är det ju för att du har kommit tillbaka till ditt medvetande så det är ju bra så då är det bara att korka upp champagnen som en eh, spirituell eh, ledare har sagt, som jag kommer dela med mig av mer. Eh, och fira det faktum att du är tillbaka. Um, I ett avsnitt kommer jag snacka om lite olika personligheter. Eh, vi har alla olika personlighetsdrag och ingen utav dem är det vi är. Eh, men det är olika sätt för oss att söka kärlek och acceptans från omvärlden. Så det finns ju en som hittar på saker för att man tänker att man inte är tillräckligt eh, intressant om man inte hittar på eller spär på och överdriver. Så eh, det är en slags personlighet. Eh, en annan är rebellen, den som går tvärt emot det man ska göra och sådär. Den har jag själv kunnat observera i mig själv. Och även eh, motsatsen till det, vilket är the good guy, den duktiga killen eller tjejen, duktiga killen, duktiga flickan som ska göra allting rätt och alltid med ett leende på läpparna och säger ja till allt. Det är också en som liksom söker kärlek och acceptans från omvärlden. Det kan vara väldigt gömt. Du kanske inte vill erkänna att det är det du söker, men det är det vi gör med våra, med våra personligheter. Och som sagt, det är inte det vi är. Vi är inte våra personligheter. Och tanken när man har lyckats upptäcka att oj, ja, jag har nog den personligheten, för alla har vi utav alla. Och jag kommer gå in, med det, in i det mer i ett annat avsnitt. Men tanken när man ser det är inte att rätta till dem och gå till den andra motsatsen. Att, eller Till exempel, det finns en som nästan köper till sig kärlek för pengar. Och då när man upptäckt det så kanske man då, ja men då ska jag sluta ge pengar. Nu kommer jag inte ge det till någon. Men det är inte heller tanken, utan tanken är då går man ju bara till olika motsatser. Tanken är återigen att vara i balans i mitten och bara från fall till fall Alltså, du ska vara observerade. Okej, okay. försöker jag nu köpa till mig kärleken när man ger ge pengar till den här personen? Eller, alltså så här. Och när du bara observerar det så tar det liksom bort hela den mystiken. Det är liksom inte så kraftfullt längre, så då kan du bara vara i ditt centrum och bestämma från fall till fall när du känner att du bara vill göra det och ge ifrån kärlek. Eller om det är för att du vill köpa och vill att den andra ska älska dig. Så, så det är bara ett exempel utav många med våra personligheter. Men det är samma med... Alltså det vi gör här när vi går in i vårt center det är att inse att vi är glädje. Vi behöver ingenting och ingen utanifrån för att vara glada. För då, när man gör det, om du behöver att någonting händer på utsidan, då är man i det... Ja, jag fick faktiskt pausa här och söka upp ordet. Vi får faktiskt hitta på en, en spirituell eller mer emotionell och mer djupare ordlista tror jag på svenska, för det är många ord som låter väldigt konstiga eller som inte finns. Men det på engelska kallas ju 'non-dual reality' eller 'non-dual'. Uh, så icke dubbel verklighet, står det på svenska. Uh, det är alltså, det jag försöker säga är att när du är i den då uh, dubbla verkligheten, då behöver allting sin motsats för att fungera. Så att idag är jag jätteglad men den här glädjen beror på att någon annan är ledsen, för du har vunnit. Ditt lag har vunnit. Då är någon annan ledsen automatiskt. Och då är det inte egentligen verklig glädje som kommer att... Och det är inte heller en glädje som kommer att fortsätta alltid finnas där. Utan den är tillfällig och den beror på sin motsats. Åh, um, oh, jag är jätteglad för jag har skaffat den här bilen! Äntligen! Och jag är så glad! Hur länge håller den glädjen då? Och den, här, den glädjen beror då på att du, innan hade du inte bilen. Men den glädjen kommer inte vara så länge och det har vi väl alla kunnat inse och se även om man bara observerar kändisar eller väldigt rika människor att ja, de har också sina problem. Och att, alltså, pengar såklart hjälper ju till en viss nivå och är en viktig del av livet Hur du kan resa runt och du har mer hälsa till en viss nivå. De har gjort olika studier på det här så hjälper det ju. Om du bor på gatan och sen får du pengar till så att du kan ha tak för huvudet, det är klart att du kommer kunna må bättre och vara gladare. Fram till en viss nivå, sen så hjälper det inte så mycket mer utan då har man Många försöker då fylla det här tomrummet inom Med andra grejer man inser, eller med droger och så många kändisar, och man inser att man är ändå inte är glad. Och den enda sanna glädjen, det är, den är vi redan. Det är det som är det hela skämtet. Vi är glädje. Så när du kan gå in i ditt center och bara känna glädje av utan anledning, utan någon helst anledning, bara genom att vara, att andas, genom att finnas till Tänk vad tråkigt det hade varit om det inte funnits någonting. Alltså bara det är ju ett mirakel att vi finns här, att jag snackar här, att du lyssnar på mig nu, att du finns, att jag finns, att världen finns. Och sen så utöver det så är den fantastiskt vacker beroende på vad man väljer att kolla. Om du åker ut i naturen eller om du åker till en soptipp. Eller tyvärr börjar ju naturen bli mer och mer som en soptipp också. Men, <laughs> men det finns, den är fantastiskt vacker och det finns fantastiska fenomen och vi är väldigt kraftfulla, nästan magiska. Um, när man börjar inse Inse och gå in i sin egen power och sitt medvetande um, Och det får vi gärna vara tacksamma för Och det är viktigt och nice att börja dagen med tacksamhet och avsluta dagen med tacksamhet för det är en väldigt hög vibration Men det kan vi också gå in på i ett annat avsnitt Som sagt det här är lite mer introduktionsvideo så jag ska inte gå in på någonting för djupt Men Om du känner Att Någonting i det här har resonerat med någon del av dig och du kanske måste stilla dig själv lite du Kanske måste meditera lite eller bara lugna ner dig och um, slappna av Och lyssna och gå, gå in lite mer på djupet för att någonting av det här ska resonera. Du kanske inte kan vara mitt uppe i actions och mitt i det programmerade sinnet för som sagt det programmerade sinnet kommer göra allt för att inte du inte ska observera det och kalla det här för bullshit eller tycka att jag är en konstig hippie som är helt förlorad i någon slags illusion om att livet är nice och att man kan må bra. Jag tar bara exempel och drar det lite till det extrema. Men om det är någon del av dig som har resonerat med det här meddelandet Tack och hej välkommen! Låt oss promenera hem tillsammans, hem till kärlek, det är där vi kommer ifrån och det är det vi är. Och det är där vi alla är en. Och det känner man när man går in i tystnaden i sitt hjärta, och man bara går in i tystnaden och bara wow, vi är ett och samma medvetande. Gud, universum, som upplever sig själv genom massa olika former, som uttrycker sig, dansar, pratar, målar, uttrycker sig på så många olika sätt och det är helt fantastiskt, det är så coolt. Det är lite som att Gud lär känna sig själv och kolla på sig själv. Um, wow! Så låt oss göra det. Låt oss promenera varandra hem. Hand i hand. Tillsammans. Kärleksfullt. Um, och då är vi också tillsammans med Buddha, Mohammed Rumi, Jesus. Um, alla olika poeter och Einstein till och med. Och alla, Tesla. Vi är alla ett och samma medvetande. Även Trump, för att nämna ett namn som man kanske inte trodde att jag skulle nämna just där. <laughs> vi är alla ett och samma medvetande. Låt oss promenera varandra hem till det vi verkligen innerst inne är det vi alla vill ha. Bara att vi är förlorade och söker det på olika sätt i vårt programmerade sinne. Till kärlek. Och låt oss njuta utav varje steg på vägen. Och om vi trillar så skrattar vi och reser oss upp igen. Låt oss i den här snöstormen av känslor eh, kedja fast vid varandra och hitta vägen tillsammans tillbaka till baslägret. Men också var och en för sig, i sitt eget sinne. Ta ansvar för sitt eget. Och eh, Så vi gör det med mycket medvetande, med frid, med förståelse och acceptans och tacksamhet och kärlek. Det är min intention för den här podcasten. Det är, min, det är den energin vi jobbar med här. Det är det vi håller på och vibrerar. Och så är det. Aha, amen, haush haush. Så mycket kärlek till, till dig, till din familj. och enligt med blessings. Tack. Om du vill skicka en kommentar eller fråga kan du skriva till mig på Instagram, kirozenzone så det är k-i-r-o-z-e-n-z-o-n-e K-i-r-o-z-e-n-z-o-n-e -E. Eller skicka mig ett mejl på outlook.com Så det är alltså erik-i-e-r-i-k Z E T T Snabla. Outlook. O-U-T-L-O-O-K Punkt com. Tack